Zlatan igen och titta på den tekniken. Vilken underbar teknik han har, Zlatan, och kommer till avslut. Oj, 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 vilken artist. Vilken underbar fotbollsspelare han är, Zlatan Ibrahimovic. Oj, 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 och så gör han vissa gester åt Djurgårdsklacken och det är väl inte så där väldigt populärt. Han gör ju bort oss fullständigt. Han snurrar upp hela backlinjen. Alla oss tre. Han har ju läge att spela en enkel passning ut till vänster. Men han väljer att finta och avsluta själv. Gå inte bort det. Gå inte bort det. Så kom jag ihåg att jag tänkte. Han hade läst tidningen. Han ville ju verkligen visa att nej, ni grabbar, det kan ni ju fetglömma. Det här är jag.